Det vi gör här är ju att vi bygger upp en bondgård. Som en bondgård såg ut här i ungefär 500 efter Kristi födelse. Och förebilden har vi från en utgrävning här uppe på åsen. Genesmon kallas det för här uppe. Jag tycker om att måla människor som står oss närmast. Om det är bara ett landskap, det är klart du ser ett landskap. Men om du gör ett uttryck hos en människa så känner människan till det, vet du, på något vis. Ändå, det är liksom... Vi ska ha ihop ett. Tänkte du det? Bort i sängen då? Ja, tänkte jag. En tänk så mycket så. Johanna! Bring den här tomen kan den. Tänk en frie. Var inte min sak det? Så dotterna min ska heta Ångerman nu då? Vad det ska, mor det?